Ett om du har en ölburk, häll upp den och låt den skumma till sig ordentligt. För att Då kommer du, eh, må, kan du dricka mer öl för, utan att känna dig så här puffig i magen. Och jag dricker ju inte ens öl. Det det. Nej, men då så. <laughs> jag vet inte om det är samma sak med läsk. Jag vet IPA bara. Du vet IPA bara? Ja. ja IPA och öl, är det olika? Nej. Nej, samma, va? Ja, alltså det är olika öler som smakar olika, men ja, det är väl ganska ordentligt olika smak på dem. Det känns som att du är en sån person som skulle kunna gå på en ölprovning. Ja, det är jag. Definitivt. Har, har du gjort det? Jag då? har gått på whiskyprovning. Nej! Ja. Är det här podden? Ja. Nu rullar vi. Ja, alltså det här kan vara med om du vill ha med det. Ja, nej, men jag har gått på whiskyprovning. Jag, jag, jag vill ändå uppfattas som en eh, sofistikerad person. Vad var det för andra människor där? Sofistikerade. Människor. Oh, det var det. Mm. Kom man dit i kavaj? och sånt? Eh, en del. gjorde det. Jag kom dit i hoodie. Oh my God. Ja. <laughs> men eh, Jag föredrar nog faktiskt hellre öl, för att man kan dricka mer av det. Whisky jag dricker kanske en, och sen vill jag gå och lägga mig. <laughs> Okej, okay, Jag fattar Jag fattar mm. viben. Mm. Eh, välkomna tillbaka till ett nytt avsnitt med mig, Moa. You already know the drill. Mm -hmm. Jag vet inte hur många gånger jag ska behöva säga det, här, men ni fattar. redan. Så, Välkomna tillbaka. Och Som ni redan har sett i titeln så har jag med mig ungefär mm, Sveriges bästa gäst. Joel, välkommen hit. Tack. så mycket. Oj, är jag Sveriges bästa gäst? Jag skulle nog vilja säga att du är Sveriges enda gäst. Mm, just ja. nu, i alla fall. Okay. Mm. Mm. Det är en ära att ha dig här. Tack. så mycket. Vad roligt att få komma hit. Inte, jag tror inte Du fattar hur många gånger folk har spammat mig. om att jag ska försöka få hit dig. Men och Varför jag... vill du ha hit mig så gärna? Då? Men, oh my god, du förstår inte! Okay, nu, jag måste bara berätta det här. Mm. Jag och Joel, första gången jag stötte på dig mm så skämmer jag ut mig själv totalt. Nej, jag vadå? Jag, mig, men jag måste verkligen bara berätta det här så att ja, ja, ja. ni får en, en uppfattning om vad det är som sker i mitt liv. Det har ju varit en liten insider... Oh my god, vi måste ha julepodden i podden. Jag lalala. fattar inte varför. Det är så märkligt. Men okej. Okay. Ja. Du... Vad roligt ändå. Jag... jag känner mig väldigt smickrad av det. det måste jag ändå säga. Ja, bra. Ja. Ta, ta det. Ja. Eh, men också bara för att eller i alla fall uppfattningen som vi har av dig, mm. tror jag, många... <laughs> no, okay. mm. Det är ju att du... Okej, okay, ta inte det här på fel sätt. nej okay. Verkligen inte. <laughs> jag undrar vad som alltså, kommer nu. Alltså, Du är inte en gubbe. Nej <laughs> Det finns så här, men. men Det finns så här, vissa saker som du säger ja. som är väldigt roliga. Ja. Som är, tenderar åt det gubbiga hållet kanske? Alltså typ. Ja. Det... Nej, men, så här, jag är ju en gubbe fångad i en pojkes kropp. Ja. Mm. Här... Och det har jag varit hela livet. Ja, mm. och det tycker vi är jätteroligt. Ja, men roligt. Så har vi, vi har pratat om det och att det är så roligt. Och det jara, det Och eh, nu är du här. Ja, men tack. Vad roligt. Ja Gubben är här. Och jag är här för att stanna. Du kan fråga mig hur mycket grejer som helst. Jag är här. Du har mig hela timmen. Mm. Mm. Sen går det bara. Sen går jag. Oh, så ah, men jag har mycket <laughs> saker att stå för. Jag är ju ändå vuxen. liksom. Så. Det är det. Mm. Mm. Men första som vi sa hej till varandra, det här är ju för övrigt andra gången vi träffas, mm. eh, så jag vet inte varför jag fick för mig det här. Jag mådde så dåligt efteråt. Det var Va? Ja, nej. Splay hade ju en AV Ja, en julfest. En julfest som de jul. har. jul ja. ja Och jag har ju varit där kanske typ, ganska många gånger, tror jag ändå. Eh, och jag har aldrig sett er där, ever. Ingen fransk Alltså ingenting. Nej. Så jag har alltid så här safe space, safe <laughs> Varför? zone. Att det är här, vad, vad tror du ska hända om vi kommer? Jag vet inte. Det, okay, men du känner ändå att när I just want to be cool inte är där då är det safe space? det <laughs> var bara... Okej. Okay. Okay. Därav Någon från Splay. Jag vill inte att de ska nämna namn. Men en kommer fram i alla fall och mm. säger de kommer. Och jag är så här... Nej. <laughs> För jag har ju skrivit till Joel på DM mm. att han ska komma och gästa på den eh, Och Jag är så här... Nej, men, nej, men Joel vill ju inte gästa. Alltså, nu, jag kommer ju bara behöva tvinga honom. Alltså, det är är ju där vi är i konversationen. Mm. Så jag är ju så här, okej, okay, om Joel kommer, mm. vad säger jag? Till människan? Mm, mm, mm. Jag är nykter, by the way. Är du nykter hela kvällen? Ja! Aha. ja men du kanske inte visste det? <laughs> det kunde jag nästan <laughs> inte tro. När jag Nej, jag vad ska <laughs> ja. Ja, eh, Jag får ju inte dricka. Så då jag var så här, okay, men jag är nykter. Hade jag kanske druckit lite, okej, okay, om, om det här hade hänt och jag hade druckit, då hade jag kunnat skylla på någonting. Men nu kan jag verkligen inte det. Nu skyller jag bara på min personlighet. Ja yeah. Ni kommer dit, en annan som jobbar här, som du också jobbar med mm. tar tag i min arm och drar med mig till Såg du det här? Ja, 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 ja. Gud, jag kommer ihåg. Du, ja. det, nej, du förs fram och presenteras för oss. Liksom. Och Jag kände bara, nej, nu vill jag inget mer. Ja, men Du låste dig lite. Ja. det gjorde du ju. Ja. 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 Jag, jag hamnade i en situation där jag inte ville vara. Ja. Och då... Det var här var inte vi som gjorde någonting <laughs> vill jag säga. Så jag, <laughs> jag, jag, jag har ju inte gjort något fel här. Nej, nej. Jag stod ju bara där. Hej, ja. hej! Och jag stod också bara där. Hej, hej! Ja, det Men var... det är nu ja. det som liksom gick snett, kanske. Och det var att jag, var ju så här, jag måste ju bara säga nåt. No, jag måste ju säga något eh, Jag har ingenting gemensamt med de här. Jag kollar på hon som har dragit dit mig med sina bararmar och bara... Så här, vad ska jag säga? Mm. Och då har jag förberett det här. och bara här, Om någon gång, vi säger i framtiden, att jag skulle hamna i den här situationen så ska jag säga det här. Jag vet inte om du hörde allt jag sa. Nej Jag kommer faktiskt ärligt talat inte ihåg. Uh, så du får, gärna, du får gärna uppdatera. Jag la inte så, så hårt på minnet. Så bra minnes. intryck gjorde jag. Uh, du får gärna uppdatera. Um, vad vi, vad men jag mådde så, så dåligt, dåligt efteråt. Det, det man kan ju inte ha varit så in. jobbigt i och med att jag inte kommer ihåg. Nej, exakt men... vad som sa vi, vi satt ju efteråt och snackade och hängde. Ja, och Det var ju ja, jättetrevligt. Ja. Kommer jag ihåg. Det, det, det var trevligt. Kommer jag ihåg mm, Det var trevligt. Ja. Uh, och Det var då du också kommenterade faktum att min pojkvän har tatuerat in en tatuering på mig. Samma kväll Just och du sa hm, ja. det där skulle ni kanske inte ha gjort. Nej, men alltså, det är väl så här, hur länge hade ni varit ihop? Ja, vi har ju varit tillsammans i mindre än ett år. Ja. ja. Nej, men, och tatueringarna börjar komma. <laughs> ja men Ni, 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 ni kör bara. Liksom. Det är härligt. Ja. ja. Nice. Men vad var det du sa? Ja, när vi skulle ja. jag, eh, jag får ju då för mig att jag ska säga det här skämtet som mm. jag har jobbat en halv sekund på. Ja. Och det är ju att ju Jag frågar Joel så här... Joel, har du ont i ryggen? Och Du kollar ju på mig som om jag är helt alltså, galen. Och jag, Då kände jag bara... Så här, nej, men... Det här flyger inte. Nej, nej det precis. Det, ah. nej, jag, alltså, det, det var så här. ett skämt? Eller, som nej, du ska nej. nej Skämtet kom ju sen. Uh -huh. Men det var, jag behövde din respons. Okay. Och jag fick noll. Stod bara... jag bara så här? Ja. <laughs> <laughs> och jag bara... Ah, nu får vi bara säga det. För ah. Nu är det så här. Ah. Ah, nu så har jag redan börjat. Så att ah. att nu får jag börja klart ah. det. börja Och du bara... Eh, nej, det nej, har nej, nej, inte. Och jag bara... Emil, håll för öronen. Och han är ju ännu mer förvirrad. Han bara, vad är det som sker? Och så säger jag, från att bära I just want to be cool på dina axlar! Och där då kände jag bara så här, ja. nu, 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 så här, nu, hej, alltså bara cancella mig. Nej, men nej, det där kommer jag ihåg. Jag blev faktiskt väldigt glad att få höra det där. För att äntligen är det någon som har fattat, känner jag. Eh, jag bär I just I want to be cool på mina axlar. Och eh, jag gör det utan att Liksom prata om det särskilt mycket. Men ändå, du har förstått. Mm -hmm. Så att det är skönt att någon kunnat se igenom det här. Liksom. Kommer du ihåg vad du sa till mig då? Eh, nej. Ja... Tack kanske. Nej, <laughs> nej, det var ännu värre. För jag skrattade åt det här efteråt. Mm. Då var jag så, okej, okay, men då kanske Joel tyckte det var roligt. Ja då säger du bara... Oh, tack. Jag behövde verkligen höra det här idag. <laughs> ja, ja. ja, men vadå? Det är klart, man, man älskar ju smicker. Och ja, mer. Det får gärna komma mer jo, sånt jo, under den här podden. Absolut. Ja. Så att skulle... om du har flera såna där mm. på lager så får du gärna bara... Liksom, med lite jämna mellanrum, inte för många Inte direkt. på, på gången. Liksom, uh. så. så nu har du ju ändå uppdaterat den här. Uh. Nu får du vänta lite, och sen en till. Just det. Mm. Så so the backstory, mm. det, det var ju liksom det som hände. <laughs> eh, jag vet inte ens om Emil han uppfattade vad det var som skedde. Det, alltså, det var ju många som pratade med oss. Och där. Ja, men, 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 men det var trevligt kom jag ihåg. Sen så satte vi oss och snackade efteråt och det var mysigt. Mm. och så, liksom. så Det var ju då vi bestämde vi, vi kör, vi poddar. Ja. Ändå. ja, jag ställde ju upp på er Youtube-video. Ja, precis det gjorde du. Jättefint. Den har, du, har inte kommit ut än. Har du sett den videon? Ja. Var den bra? Alltså, jag vill inte säga några spoilers här. Jo. Men eh, ja, du är väldigt bra i den. <laughs> <laughs> men jag är ju sämst! Nej, men... Så Berätta inte vad som händer, Jag Nej, har, har inte kommit inte. ut än. Eller jag vet ju inte tjejen inte vi, <laughs> vi... vi vill inte spoila för mycket vad du... Eller du kanske redan har berättat vad du varit med i? Nej. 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 Nej men jag kan säga såhär att eh, jag kan... alltså, så här, är... Moa kommer dyka upp i en <laughs> I just to be cool video alltså, det kommer hon göra. Grejen att jag tänkte ju inte heller på att ni eh, jobbar ju väldigt mycket. Och ni kanske är lite mer strukturerad än vissa andra. Mm. Och därav ni filmar ni content och sen släpps det kanske två, tre månader efter. Ibland åtta månader efter. Vi ska släppa ett Matfightern-avsnitt som vi spelade in innan sommaren. Alltså det är helt galet. Men ja. då har ju ni byggt hårfärg typ tio gånger sen Ja, ibland är det lite märkligt när det är så här helt annan miljö utomhus och sånt där. Ja. Ja. Men ja, ibland är det ju liksom ett halvår innan vi släpper vissa grejer. Men vi är ju ett produktionsbolag. Vi gör ju tv i princip, fast det är för det. Youtube. Liksom. Och Det kanske inte jag tänkte på, så jag har redan juldekorerat hela enheten. Så att om, när det här än släpps så kommer jag verka galen. Ja, ja jo, det är sant. Det kommer ju så här, varför, folk kommer kommentera på varför har Moa Eh, nu spoilar vi ju här att vi är hemma <laughs> hos Moa. Varför har Moa fortfarande julgrejerna uppe? För att folk, folk kan ibland inte tänka att det kan spelats in för ett tag sen. Nej, och jag har ju även rosa hår där. Mm. Mm. Oh, hon har färgat tillbaka det! <laughs> <laughs> nej, nej. Jag kommer så att hinna byta innan den släpps. Ja, du kan, då får du byta tillbaka till rosa. Tyvärr. Ja, ah, exakt du måste... när den släpps. Ja, nej, men det Du måste, så att det funkar i låren. Mm. Liksom. Just det. Mm. Men okej, okay du satt i produktionsbolag. produktionsbolag. Mm. Hur skulle du säga att en vanlig dag ser ut? För er? Jag har ju med mig tre frågor till dig. också. Ja, men Det är till slutet. Ja, men ah? jag, det, jag har samma fråga till dig. Också. Ni Har du? Ja, det har jag. Aha, men men absolut, det... jag kan berätta mm. hur en vanlig dag ser ut. Jag kan berätta om en dag. Till exempel. Ah? Eh, en vanlig måndag är ju den mest strukturerade dagen. För att Sen kan resten av veckan se väldigt olika ut. Men måndagar är den som är mest liksom, så här, inom ramarna. Mm -hmm. Och Det är för att vi börjar dagen med att alla som jobbar med oss inom vårt produktionsbolag som heter Ett kompisgäng AB. samlas och Vi samlas i vardagsrummet på vårt kontor eller studio eller vad man ska kalla det- och har måndagsmöte. Och så går vi igenom allt vi släppte förra veckan på sociala medier, eh, Youtube... Ja, allt. Liksom. Och så ser vi eh, hur det har gått för de olika videorna. Oh eh, eller insläppen, ju... eller inläggen. och sånt där. Och vad, vad tycker folk om? och Vad tyckte de inte om? Vad funkade, bra, vad funkade inte bra? Och så börjar vi fundera på liksom, hmm, vad, hur ska vi göra framöver nu för att eh, vi både ska få göra det vi tycker är kul och för att folk ska verkligen uppskatta det vi gör. också. Kollar så vi, ni på ert eget material? Ja, vi reviewar det alltid precis innan det släpps. Va? Så vi tittar på det och så har vi kanske lite kommentarer och sen så klipper vi om det lite. och sen så släpper vi igen. Gud, det är ju inte ens jag! Men vi har ju klippare så vi klipper ju inte vårt eget material. Men det det ju inte jag heller. Nej, okej. Okay. Ah, jag men vill jag... ändå inte se det. Nej, okej. Okay. Jag var ju man där göra. när det hände. Ja, men du kan ju... De kan ju ha klippt om dig så att du verkar dum i huvudet liksom. Nej, men det, det går inte. Jo, det går. <laughs> jo! Det går kan jag säga. Är det nu jag borde vara orolig för dig. Så att vi tittar på vi allting som släpps och sen så lägger vi ut det. Borde jag vara orolig för videon som kommer? <laughs> <ut>? <laughs> ja, det borde du. <laughs> <laughs> okej, okay, ja, ni kollar igenom det. Ja, och sen så poddar vi till vår podd Uh, och Sen brukar det faktiskt vara dags för lunch. Checkar man lunchen lunch en timme, Och sen så brukar det vara möten och kanske hinner spela in någon liten short video. Någon tiktok eller något sånt där. Mm. Och där sen Resten av veckan Så är vi ofta ute på inspelningar. Vad är det roligast? Då? Uh, jag tycker det är roligt att vara ute på inspelningar men samtidigt uppskattar jag väldigt mycket att sitta framför datorn också och bara klippa. Jag får klippa ibland. Mm -hmm. Inte ofta, men ibland. Och får du klippa? Sketcher, oftast. Mm. Eh, och så håller vi också på med en långfilm. Den sitter jag och klipper. Eh, en långfilm? Lång till Youtube? Eh, vi vet faktiskt inte riktigt Aha, vart, den, inte. Ska, vart den ska upp. Vart någonstans. Den eh. jag förstår. Men eh, någonstans ska den visas. Så den sitter jag och klipper på. Och Sen så skriver vi väldigt mycket också, till alla möjliga sorters saker. Ja. Och Det är ju, kan ju vara... liksom... Eh, Storytel, eller SVT eller vad det nu kan vara vi har i, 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 i görningen. Mm. Mm, ni har ju den här boken mm. som heter Skurkarnas skurk. Exakt. Vi har ju två böcker. Ja. Ettan och tvåan, Skurkarnas skurk. Ett och två. Mm. Mm. Och Jag frågade alltså ni kan inte ha skrivit den här hela. Här. Jo. Och då sa, alltså, han sa att ni har det. Ja. Det är galet. Det är faktiskt helt sjukt. Ja. Men ja. Det är, vi, vi delar ju upp oss väldigt mycket. Så att det, är, det är Emil och Viktor främst som har skrivit böckerna. Och så skriver jag ganska mycket manus och sånt. Nu, nu ska vi göra en grej för... Jag får inte säga exakt vart Nej. det kommer upp, men det Nej. sitter jag... En kanal! En, ja. en tv-kanal ja. ska vi göra en grej för i sommar. Ja. Och då, där, sitter, där är ändå jag med och skriver också och så skriver jag för våra sketchkanaler. Alltså, jag fattar inte, ni så lång framförhållning på allt. Men jag tycker att vi har egentligen inte det. I jämförelse med, men Tänk liksom en, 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 en långfilm som görs Typ i, ja, men i Sverige, eller men i Hollywood. En del spelar, ju, de spelar ju in dem två, två år innan de släpps. Och ja, det är helt sjukt Medan vi kanske spelar in ett halvår innan. ibland Men ibland släpper vi ju grejer som, som kom, liksom, kommer direkt. direkt. Ja. Ja. Det, det beror lite på. Okay, då, Vi pratade om att du har ju jobbat med det här i tolv år. Mm. Alltså, sen första sketchen släpptes. Alltså, så... Det är ju helt sjukt. Mm. I årsskiftet 2011–2012. Hur kan man vara ni då? Då... vad fan var jag? då? Eh, 19 eller 20. Var jag då väl. började ni? Ja. Nu ska jag fylla 32. Men! Nej, men det är helt sjukt. <laughs> ja, det är vad du? Hur gammal var du då? Typ 10. Ja. Men vad då? Vad gjorde ni innan? Eller vad, vad gjorde det vi innan? 19? Jag var barn innan. Nej, men vadå 19? Då har man ju typ ändå ja. gått ut gymnasiet. Precis. Jag gick ju mediegymnasiet. Klarade du gymnasiet? Jag, gud, ja. Examen? Ja. Jag gud, ja. ja det, det är klart jag <laughs> gjorde det. Nej, men vad då? Ja, så det gjorde jag. Ja. Och sen så gick jag ett år Stockholm Filmskola. Okay. Och efter det så gick jag högskolan i Jönköping som heter Campus I12, där jag pluggade digitala visuella effekter till film och tv. Och Sen började jag jobba med digitala visuella effekter för film. För jag film vet och TV. vad after effects är. Sa. Det satt jag i, bland mm. annat. Men jag satt också i andra, mycket mer svårare program. Mm -hmm. eh, och Sen så började jag, och Emil och Viktor göra de här sketcherna som en hobby och som ett sätt att umgås. Mm. Och, eh, sketcherna fick po popularitet. Liksom. Och sen mm. så fortsatte vi göra det medan jag gick i högskolan. Viktor pluggade också, KTH. E-min pluggade Beckmans. Så att vi pluggade alla väldigt mycket. Så här, ja. Och Sen så gjorde vi sketcher som en hobby vid sidan av för att vi gillade att hänga och för att vi tyckte det var kul. Och sen så blev det större och större och större, så gjorde vi det till ett jobb. så småningom. Gud, vad roligt! Mm. Och Nu gör vi ju allt möjligt. Alltså nu gör vi, vi har ju tre Youtube-kanaler, så att vi gör ju det är också sketcher, reality och, och gaming. Om du fick välja en av dem som är din favorit, vilken skulle du välja? Men jag, Mitt hjärta brinner ju väldigt mycket för skriptat. alltså äh, så. sketcher. Mm. Jag trodde du skulle vara liksom reality guy. Men jag älskar att vara med på reality, absolut. Men jag gillar att berätta liksom, eh, historier eh, som är påhittade. <laughs> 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 reality är också att berätta historier, såklart. Men jag gillar liksom, eh, sagor och fantasy och sånt där. Ja, men just jag är ju en, en, en supernörd. Ja, Jag har ju förstått det. Mm. Vi har ju en fråga angående Allt det här fantasy eh, och så vidare. Mm -hmm. Det finns ju en grej som heter som jag trodde var World of Warcraft. Ja, du sa det innan podden började. Du eh... håller ju på med World of Warcraft. Jag bara, nej. <laughs> Warhammer. ja Men det är olika. Yes. Oh! Ja, det är jätteolika. <laughs> ja. blir du offenderd. Ja, jag, det? Blir jag blir det här är ju eh... Väldigt hardcore-nördigt. Ja. Liksom, nu. Men och... fortfarande, jag älskar det. Mm. Mm. Har du någon annan nördaktivitet? Hur många som helst. Som vadå? Eh, jag samlar ju på <laughs> handhållna spelkonsoler. Sluta! <laughs> det har jag tagit upp i våra podd också. Eh, så att, samlar och samlar. Jag köper dem jag tycker verkar fräcka. Liksom. Så jag har ett gäng. Alltså olika. Typ en Wii-kontroll? Nej, nej, inte. nej det, är inte, det är inte samma sak. <laughs> typ, tänk dig en Gameboy. Vet du vad Gameboy är? Ja, alltså Nintendo DS. Typ. An, typ ett Nintendo Switch. Fast det finns ja. ju väldigt många olika sådana. Eh, så ju... har, har du talat om Steam Deck? Nej. Nej okay. Men det finns handhållna spelkonsoler och jag har väl liksom kanske ja, med åtta stycken. Olika handhållna spelkonsoler. Hur många finns det i världen? Det finns tusentals. Jaha, men okej, du samlar innan parentestäcken. Ja, ah, ah, precis. Du ja. har liksom inte bäggarna fulla inte, nej, hemma. Nej, nej. men, men mot, mot slutet av mitt liv kommer jag kanske ha det. Och det gör du för att du tycker att det är kul? Det är för att det är så himla kul att pilla med dem, ja. Precis. Så du sitter och spelar på dem också? Ja, jag sitter och spelar på dem på bussen och på tåg och sånt där. Liksom. Mm. Nej! Få in lite du... gaming sådär. Liksom. Jag ja. vet inte om du är seriös eller inte. Jo, men det är jag har du, med, mig, jag är med, du, med mig ett switch idag. Du drar liksom. fram den bara. Ja, jag vet, och en del tycker jag att det också är de töntigt. Liksom. Jag har en del som är så här, jättestora. Som så ser... du tar med dig? Aj, är <laughs> <laughs> ja, du kan Men det är ja, men Jag vet, jag ser ut som en... Jag, men Jag önskar också kom... att jag hade något sånt här som jag brann för så mycket. Att Jag, bara kunde dra fram det. Ja, nej, men jag bryr mig inte om vad folk tycker. Om mig. Nej men, men att jag brydde mig om någonting så mycket ja, att jag ja. kunde ta fram ja, mig. Ja. Ja. Nej, men Så att jag, har, jag har massa sådana handhållna spelkonsoler. Undrar vad min grej ska bli. Jag ja. funderar på att börja virka. Mm. Att ta fram och börja virka på tåget. Typ. Men ja. Jag hatar att virka. Nej, men varför ska du göra det då? då? Du ska mm. ju göra någonting som du tycker är kul som du kan dra fram och liksom tycka så här, det här är roligt. Liksom. Det, jag har så många... Men jag gillar att pilla med saker. Alltså ja. liksom grejer. Liksom. Det känns som att du skulle kunna köpa hem en sån där det är en massa siffror. Ska man måla rätt färg? Ja, precis. Mm. Absolut. Det är lite mer min flickvän. Okay. Hon är mer det håller Fast ja, hon målar ju bara så, Men absolut, det är lite så Warhammer fungerar. Så. Det hade inte jag klarat av, för då hade jag fått ett rasanfall mm. och kastat ut genom fönstret och skrikit. Tänk dig det, fast du ska sitta med en pytteliten figur och du har en mikropensel och måste liksom, fylla i ögonen på den här pyttefiguren som är alltså, millimeterstora. Det är att hålla på med Warhammer. Du hade kastat ut allting genom fönstret. Alltså. Jag hade kastat in min eld och sett det brinna. Ja. Och liksom skrattat samtidigt. Det är så jäkla pilligt. Är det. Men vad är det roliga? Eller vad är syftet? Eh, men syftet är ju att eh, sitta och... Jag gillar att pilla och bygga saker mm. med händerna. Och jag gillar att göra någonting som inte är liksom, på en skärm. Jag jobbar så mycket med skärmar. Liksom, mm. Så att... Att sitta och göra någonting fysiskt, och bygga en liten gubbe och måla den, tycker jag är härligt. Och Det är någonting ger mig... Så här, jag vet inte vad det är, liksom, men det ger mig en inre tillfredsställelse. Och jag tycker Det är väldigt mysigt att sitta och kan hålla på i timmar. Och Sen så finns det ju liksom små sagor kring de här figurerna. också. Och så kan man, ju om man vill, då också som sagt spela med dem. Så att Om du ställer upp dem så kan du göra som ett litet spelbord med dem. och så kan du eh, spela mot eh, andra personer som har byggt dem. Liksom. Det här måste vara det nördigaste avsnittet ni har spelat in i den här podden. Det måste det ju vara. Nej men det är jätteroligt! Ja, det här, ja, jag men... är så fascinerad. Ja, men tack vad snällt! Jag är, jättefas... är det, det? Är jag... det fascinerande? Ja, för att jag, förstår. jag älskar att höra sånt där för att det är så här, vi är så olika. Ja Det är helt sjukt! Absolut, jag engagerar mig i små plastbitar på vardagarna. Och jag supportar det. Ja. Tack. Och det hette Warhammer. Det heter Warhammer. Hur många har du då? Oj, oj, oj! Nej, säg inte typ tusen för då dör jag. Nej, jag. Jag har ju väldigt många som är liksom, byggda och målade men jag har ännu mer som inte är byggt och målade. Okej, okay, men sammanlagt? Pff, oj. Nej. Ja, men kanske 200 gubbar eller någonting sånt där. Kanske lite mindre. 150 gubbar. Oh. Ja, men det, är mycket, det, är det. det är mycket. Och jag har många kartonger som inte är öppnade. det senaste grejen jag skaffade till min Warhammer-hobby är en airbrush. Om du vet vad det är för något Ja, oh, för man kan göra det på naglar. Ah. Så här, air nail. Precis. Uh. Ah. Så att jag sitter och målar med en sån. nu yes. Det här, för mig personligen... Det här är typ det sjukaste jag har hört. Ja, att, att man kan vara så engagerad i små plastbitar. Men Jag tycker det är jättegulligt. Alltså, ja. Jag älskar ju människor på det sättet. Ibland tänker jag på det. Ja. Om jag mår dåligt eller något, då kan jag tänka bara, Gud, vad gulliga vi är vi som åker buss. Så här, det är en människa som kör bussen så går alla människor på. Och, så sitter <laughs> och vad sitter de gör hemma? Målar små Ja, littat. Eller typ så här, om man går på konsert. Och då är det så här, Alla människor åker dit för att kolla på en människa och sjunga. Och så ska vi ja, ja, det är dem. faktiskt fint. Det är jättegulligt. Det är jättefint. Ja, ja. Men, När man ser på det på det sättet. Det är bra att du nämner det. på det sättet Man brukar ju inte titta på saker sig, på, på det sättet. Liksom. Jag tycker alla är så gulliga hela tiden. Ja Nej. Härligt. Bra inställning. Visst. Mm -hmm. Jag supportar det. Mm. Eh, I alla fall, mm. moving on. Yes. <laughs> moving on från plastbitarna. Anyways. Mm. Jag är jättenyfiken på att höra mer om hur du, Emil och Viktor mm. har för relation. Ja, Eh, den är ju fruktansvärt dålig just nu. Nej. <laughs> men så här, jo, men all ärligt talat, alltså ja. har man jobbat med någon ja. i tio år. Ja, tolv blir det. Ju. Ja, tolv år. Ja. Träffat dem, alltså varje dag. Ja, är typ... vi, vi tar ju semester och då träffar vi faktiskt inte så mycket. Okay. Men, ja. Ja, och ni umgås inte när ni inte... Vi är ju släkt. så det blir ju ändå att man ju ja, Ni tvingas ju umgås. Ja, vi har ju firat jul ihop allt möjligt. Men nej, vi, vi, det blir att man kanske inte umgås uh, så mycket utanför jobbet. Emil och Viktor umgås nog en hel del. <laughs> uh, faktiskt nu när jag tänker efter. De bor så nära varandra. Men Har du andra vänner som inte de har? Ja, och vice ja, versa. Och de har liksom inne. Ja. Så man kan välja att inte umgås när man inte jobbar? Precis, det är inte, det är inte nödvändigt. Men sen så är vi ju väldigt bra vänner och vi, vi på kontoret är ju väldigt bra vänner. Men har ni bråkat någon gång? Ja, det är klart det har hänt. Alltså i stort block där ni bara, nej, jag tänker inte prata med dig? Nej, nej, inte men så pass. I tio år? Ja, inte varför skulle man bara bli så arg på någon? Men kanske så att någon säger någonting eller? Uh... Nej, vi kan bli lite småirriterade på varandra ibland kanske, men sen så löser vi det. Jag tänker när ni var unga, typ? Nej, mindre då. Har ni slagit någon gång? Nej, det tror jag inte. Va? <laughs> Slagits? Vad men, tror du om? Jag, jag, jag tänker att ni bara blir helt galna. Alltså, vi, vi, vi är väldigt eh, snälla och trevliga mot varandra. Ja, det alltså, tror jag. Och sen... Så också, du vet, så här, jag, nu säger jag att vi kan bli lite irriterade på varandra. Det händer ju otroligt sällan. Ja. Alltså Det är ju väldigt... så här, ja, nej, vi, vi, Jag vet inte. Vi är mm. väl också väldigt konflikträdda. kanske mm. ja, Det kanske hör till. Nu kommer det fram ja. Är ja, det? Vi gillar inte konflikter. Det är bara så här, vi lägger oss. Ja. Allt, allt kan vara rätt. Det ja. behöver inte finnas några fel. Nej, men precis. Mm. Och Du pratade om att ni har ett produktionsbolag mm. och mm. att ni... Eller i alla fall, som jag fattade det, som, så har ni väl typ era karaktärer? Ja, men precis. Vi är ju lite uppskruvade versioner av oss själva när vi kanske gör reality uh -huh. eller när vi gör podden. Sen så klart går det ju att gå ner och upp i olika liksom, nivåer av det. Men jag skulle, om man tittar på Matfajten till exempel uh -huh. så skulle jag ju kanske inte påstå att eh, Viktor... Eh, nu kanske jag bryter någon form av illusion här och där, men Victor kanske inte är så galen som han verkar i Matfajten när han sitter så här. Liksom. Eh, utan Det går att ha en normal konversation med honom. absolut han, han ställer sig inte på ett bord och liksom, <laughs> kastar omkull grejer liksom, vanligtvis till vardags. Nej. Men, men vi skruvar på karaktärer när vi väl kör. Liksom. Mm. Hur är det då när man kommer hem? Man är ganska utpumpad. Mm. Jag har fått höra av min flickvän Att du pratar inte så mycket när du kommer hem. <laughs> ja, och, jag bara, och Jag har fått höra att jag är en väldigt extrovert och pratig person. Ja. Men jag tror att jag tömmer mig ganska mycket i mitt jobb. Mm -hmm. eh, I och med att vi filmar så himla mycket och man måste prestera och det är poddar och det är allt möjligt. Så när man väl kommer hem och ska liksom umgås på riktigt, då är man så här bara jag vill bara vara tyst. Gud, jag är helt tvärtom. Alltså, jag var podda en dag, då kommer ja. jag hem och fortsätter podden hemma. Är det sant? Du kommer igång, och sen... Aa. är det liksom, ja. Finns det aldrig något tillfälle då du bara kollapsar? Liksom? Jo, om jag inte träffar folk. Aha. Jag är jätteextrovert. Ja, men alltså, det är jag ett... med, men för, fast det är precis tvärtom ändå för mig. Alltså, jag, är så här, jag får energi av att vara hos folk. Ja. Alltså, jag åkte på ett eh, event. Mm. Bara för att få gå dit och prata med alla. Mm. Och Sen så vill jag inte ens... Vara, alltså jag vill inte göra själva... Okej okay, nu ska jag inte försöka outa vilket event det var. Nej. Så, men det var en grej som skulle hända på eventet och jag ville inte göra grejen. Men ja. jag ville träffa alla. Men du säger att vi är väldigt olika och jag är benägen att hålla med. Men till bara viss del, för vi är väldigt lika också. Mm. På det här sättet. Mm. Sättet vi pratar, sättet vi liksom eh, är väldigt, som du säger, extroverta. Mm. Vi är kanske väldigt olika liksom, intressen då. <laughs> Men, men sättet vi är på är väldigt ja. lika varandra. Tycker du det efter att ha sett videon? Uh, ja, Va? faktiskt. <laughs> Ja. Gud, jag är lite nervös. Jag vet inte vad jag har sagt i den här videon. Ja, men precis, Det är lite mm. samma sak som när du började prata om... Så här. Kommer du ihåg vad som hände när vi träffades första gången? Oh, shit, vad var det som hände då? Gjorde jag bort mig? Började jag, tänka jag skulle ha hittat på att du hade gjort bort dig. Ja, det det jag, och, och då hade jag trott, det. jag trott på det. Du hade ett golden opportunity där. Jag kände att jag gick miste om det nu. Ja, ja. Nej! men ja, vet, det. kanske hela den här podden. You never know. Ja, men vi jag får, får se. ju bara säga vad ja, som men det, så, här, sen så Senare när vi satt där nere, då gjorde du bort dig. Fast nu har jag, det är det redan nej. över. Det är för sent. Det är verkligen för sent. Mm. sent. Okej okay då, men mm. ni har aldrig bråkat? Eh, nej. Nej. nej, det skulle jag verkligen inte nej. säga att vi har. Nej. Men eh, ni har ju anställda. Ja. ja. Mm. Vi Och, har ju ett produktionsbolag. Ja, exakt. Det är det mm. som gör att jag blir så himla... Såhär, mm. äh, ett AB. Ja, mm. det har ju jag med. Mm. Men vi är duktiga vi. Alla kan ju ha det. <laughs> ja, det kan vi. <laughs> Sen beroende på liksom vad som kommer behöver in och går ut. behöver inte säga att alla kan ha det, så låter det lite mer exklusivt. Så. Aha, mm. så? Vi har ett AB. Så. Ja, mm. Då låter man faktiskt ganska cool. Ja, precis. Men nu har jag faktiskt en jätteviktig fråga. Ja. Vi har anställda, det har vi. Ja. Mm. Men eh, skulle du kalla dig själv för influencer? Oj! Nja, ja, nej, nej. Det skulle jag nog inte kanske kalla mig för faktiskt. Okay. Eh, jag skulle väl kalla mig själv för manusförfattare, kanske... Oh, det låter så jävla jobbigt att säga det här, men kanske komiker. Jag, det, det är lite för tungt. Komiker, då indikerar jag att man ställer sig upp och här, står på scen. Har du gjort standup? Nej, och det skulle jag inte heller göra. Men ja, skådespelare, skådespelar Mer. Manusförfattare du... och skådespelare. I och med att det har jag gjort ganska mycket av. Varför kan du inte göra stand-up? Jag hade kollat. Det hade du? Aa. Ja. Jag vet inte. Jag känner mig inte riktigt redo för det. Jag, jag känner ju att jag älskar att gå in i en roll. Ja, du kan göra en roll som stand -up. Ja, Det kan man väl göra. Det är det alla stand-up gör som är bra. Gör de. Ja. Ja, men Det här är något som du vet som inte gör vet. Nej, men har du varit på standup? Jag har ju sett standup. Jag älskar liksom... att gå på ja, ja. Alltså, är, jag, älskar, jag älskar att se samma person alltså, flera gånger. Mm. Och så när de säger så här... Ja, Igår när jag var där och gjorde det här, jag bara “din lilla liar”. Jag såg dig förra veckan och då sa du samma sak. Ja, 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 ja. Så det, det är ju en typ ja, av karaktär. Ja, men de, det är ju skriptat ja, alltihopa. Men det ju... blir ju som en typ av karaktär, för du det. säger ju som exakt samma. Ja, det är ju, en, det är ju en, egentligen en teater de kör fast eh, de är bara själva. Liksom. En monolog. En monolog, mm. ja. Just det. Men tror du att du hade kunnat göra det? Men det hade jag nog fixat. Det tror jag. Jag tror ganska mycket. Jag tror högt om mig själv. Ja. Jag vet att jag hade inte klarat det. För att Jag hade bara börjat skratta åt mina egna skämt. Alltså men Då kanske man ska skratta klart åt dem och sen ställa sig på scen? Inne, men jag börjar skratta innan jag ska säga Som nu? Jag börjar skratta innan jag ska säga dem. Jag tänker ja. oh det det är så roligt. Så jag börjar skratta Ja men då, det, det, som är duktigt med, bra, det som är bra med komiker är att de har skrattat klart och sen så blir de nästan att de själva tycker att så, de är tråkiga. Liksom, så mm. att de kan, lägga, som de kan lägga upp det så casually som möjligt. Liksom. Ja. Okej, okay, men inte komiker? Nej, men ja, nej, ja. Ja, manusförfattare, skådespelare och eh, videomakare mm -hmm. kanske. Sketchitör. Ah? Mm, sketchitör. Jag kan godkänna det svaret. Mm, mm, mm. Om... Influencer? Nja. alltså vi, vi delar ju inte med oss av våra privatliv. Nej. Man vet väldigt lite om mig, och Emil och Victor som privata personer. Så vi gör ju väldigt mycket. liksom, alltså Det vi jobbar med är ju att göra eh, redaktionellt innehåll som det kallas. Mm. Skriptat och reality där vi liksom gör ha, dumheter, har för oss dumheter. Mm. Och sen så skådespelar ju jag, Emil och Viktor ganska mycket vid sidan av också. Eller ganska mycket, ibland. <laughs> ibland. Ibland. Det har hänt. Det har hänt. Det har hänt. Om du inte fick jobba med allt som du precis nämnde, vad ville du jobba med då? Eh, jag, var ju fakt eh, jag var ju faktiskt där och, och jobbade med digitala specialeffekter. Ja, om ni inte fick jobba med det. Inte med alltså, in inget med film eller video. Ingenting eller som du har nämnt nu. Ingenting som jag har nämnt i hela podden. Ah. Inte Warhammer heller. Nej. <laughs> kan man jobba med Warhammer? Ja, det kan man. <laughs> det, kan man. man kan, det. det finns kan ju youtubekanaler där de målar Warhammer. Varför gör du inte det? Det hade jag kunnat göra. Det hade du kunnat göra. Det hade jag jättegärna. Jag kanske ska starta en sån kanal. Typ lowkey Eller på TikTok bara. Ja. TikTok. Det, blir, det här först, det, blir det här när vi går ut med det? Jag startar en Warhammer-kanal. men du var så TikTok live när du sitter och målar sånt där. Ja det, kan man, det kanske det. kan vara lite så tillfredsställande att titta på. Liksom. Ja, ja. ja! Mysigt. Ja! Eh, om jag inte får jobba med någonting vi har nämnt eller pratat om. hej mm. då. Mat. Okay. Jag gillar att laga mat. Okay. Eh, så att, eh, jo, men det är i och för sig lite det vi gör i Matfajten. Vi har en Youtube-serie som heter Matfight. Jag älskar att göra mat och jag älskar att göra husmanskost. Okay. Så att, liksom, eh, mat som eh, värmer. Liksom. Så att det hade jag kanske kunnat tänka mig att jobba med. Liksom. Typ kock? Kanske. Eller ja, kanske. Hade du varit en bra kock? <laughs> en, en glad kock hade jag varit i alla fall. Jag vet inte om jag hade varit så jättebra. Men jag hade, det, jo, men det hade smakat gott. Kanske lite för salt. Lagar du mycket mat hemma? Ja, jag lagar nästan all mat hemma. Och du gör det? Mm. Vad, bli, är vad är favoriträtten? då? Favoriträtten är ju Köttbullar med potatismos, eh, gräddsås och lingonsylt. Gör du så egen lingonsylt? Ja, egen egen lingonsylt, rårörda lingon. Eh, egen picklad gurka, eh, eget potatismos. Och sen så eh, eh, maler jag också fashion själv. Så väljer jag ut vilken köttbit vi ska ha. Förlåt? Mm -hmm. Allting eh, själv, liksom, helst. Vi skulle prova att göra brunsås. Ja. Jag och min kompis för en ja. vecka sedan. Laga du mat? Nej, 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 Jag suger på att laga mat. Det är ah. det. Alltså, du förstår inte jag kan bränna vad som helst. Mm. Eller sätta eld på vad som helst. Okej, okay, vad roligt. <laughs> det är spännande. Det är väldigt spännande. Ja. Det är därför jag undviker det. Ja. Till all kast. Ja. Men då skulle vi göra brunsås. Och jag har ju bara fattat det som att man tar det här pulvret och så häller man i mjölk och sen boppar klart. Men har var pulver? Ja. ja. Man det... gör inte brunsås på pulver? Jo, det finns kan man, köpa, kan man köpa brunsås på ja, pulver? Ja, oh, det är, wow. det är, det är Ja, just det. Det är typ så här... Okej, det står brunsås ja. på... Okej. Okay. Mm, ja. yes. Det är jättebra. Ja. Okay. Det However, <laughs> så hade hon glömt att köpa det. Och vi var hemma hos henne. Så ja. vi, då var vi tvungna att söka upp ingredienserna. För brunsås. Ja, bra! Därav... Alltså jag vet inte vad det blev. Vi blandade mjölk, mm -hmm. soja, mm. mjöl, ja. senap. Ja, ah, Lite dijon kanske? Ah, nej, det var vanlig senap. Uh okay. eh, och så var det lingonsylt. Ah, ja, men det kan man ha i. Ut, utan lingon. Ja, ah, Okej. Okay. Varför okej. Okay. Och ah. sen här, någon sån här krydda som är grön. En grön krydda? Ja, du vet, Som man hade när man gick i högstadiet. Att hade <laughs> Jaha, var typ så här grillkrydda. <laughs> <laughs> det något sånt där. Eller typ grillkrydda? Typ. Eller ah, okay, ja Okej, jag fattar. Alltså Det smakade... Jag vill inte ens beskriva. Nej, det låter sig sådär. Och Då fick jag en påminnelse om varför jag inte lagar mat. Ah, nej, men jag förstår. Eh, mm. Köttbullar med potatismos och lingonsylt med brunsås kanske låter eh, liksom väldigt simpelt men om man gör det riktigt riktigt bra mm. Då är det något av det godaste som finns. Och alltså det, fy fan, vad det Vet värmer! Vet alltså. vad ni borde göra? Nu kanske ni redan gjort det här. Men ni borde göra en video mm. När du får prova, om du nu så är intresserad av mat också. och mm. Om du skillnad. kan att ni gör så här, en som är liksom fake, ja Och en från pulver. Fast den som är, är alltså, fejk... Du pratar om brunsås nu? eller? Ja, med hela Jaha. men hela maträtten. Men hela Alltså, så. Ja. Men den som har gjort den dåliga maträtten ja. det får typ vara Viktor. Sen får någon riktigt bra göra den med Men Viktor kan också laga mat. Han Varför kan, kan det? folk laga mat? Jag fattar ingenting. Ja, nej. Är det en grej? Ja, alltså de flesta människor kan väl laga en, ett mål mat. För att, du vet, Man måste ju överleva. Jag fick lära mig... Vet du, vet Jag har aldrig kokat ris. Va? Det Är inte det lite sjukt? Ja, men har du kokat pasta? då? Ja. ja. Det fixar du? Ja, ja. men det blir överkokt. Nej, men, hur ät, vad äter du? Hämt mat bara. Alltså, Bra fråga. Ja, vad äter du för någonting? Jag äter tacos. Ja. Det kan du laga. Ja, det är bara att hacka grönsaker. Och steka köttfärs? Ja. Ja. Det fixar du? Ja. Nice. det fixar jag. Det är väl typ det. Och sen är jag periodare. Ja. Jag gillar att äta en maträtt stenhårt i tre månader. Aha. Sen byta, äta en annan maträtt, stenhård tre månader. Okay. Jag var inne på tomatsoppa. Då köpte jag ju färdig såklart. Jag kan ju inte göra tomatsoppa från scratch. Nej, nej nej, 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 självklart alltså, inte. Hur skulle man ens kunna göra det? Jag gör det hela tiden. Men absolut. Nu, nu, nu känner jag att jag nästan skryter lite faktiskt. Men det får man göra. Det får man göra. Ja, om man, om det, det är inte hybris om det stämmer. Nej, men jag kan. Jag kan göra det. Och jag så. kan inte det. Nej, mm. nej. I alla fall, då mm. hade jag det. Och då Det svåraste elementet i den maträtten ja. Det var ju vitlöksbrödet. Om man köpte fryst... Jag vill bara lägga in Än i ugnen. Ändå, Vad är problemet? Men det brändes. Jag fattar inte hur. Ja, jag du faktor. glömde det där. Ja. ja. Men Jag är ganska glömsk och jag är väldigt virrig som person. Ja. Alltså, du vet, Jag är all over the place. Ja. Har du men... träffat Jennifer i vårt kontor? Ja, ja, ja. ja. ja vi hade många roliga diskussioner. Ja. Där vi också det kan ibland bara mig. så här... Va? det vad pratar vi om nu? Och så jag bara... Nej, men jag har glömt Okej, ni liksom förvirrar er själva. <laughs> <laughs> Exakt, så. Ja. Exakt så. Vi förvirrade varandra. Ja. Mm, nej, men det var roligt. Men ja. Okej, okay, du skulle vara kock alltså? Jag skulle vara kock, men jag också. Eh... Som vi pratade om tidigare, mm -hmm. så, så är ju jag en gubbe fångad i en pojkeskropp. Nu är jag 32 snart, så jag är ju inte så mycket pojke. Men lärare. <laughs> lärare. Mm. Det hade jag också kunnat tänka mig att jobba som. Det kanske jag blir så småningom. Vem får, vi får se. Vilket ämne? Ja, men jag hade gärna lärt ut film Nej, men... och tv. Och sånt där. Men okej, okay. men om jag inte får välja det... Mm. Historia, då? Kanske. Fast jag är, jag är inte så jättebra på historia. Men det känns, jag gillar att berätta berättelser. Och sånt där, liksom. oh, Alltså Historia var ju typ det tråkigaste. Men... Ja, men har inte historia blivit roligare ju äldre du har blivit? Nej. <laughs> Eller... Nej, okej. <okay>. <laughs> nej. Ja, ja, jag tycker ändå så här att historia kan vara... Det har blivit Efter 30, då lovar jag. Okay. Där, då kommer historia bli liksom lite roligare. Mm. Hmm. Mm. Jag kan säga så här, jag det inte... känns som att du, har blivit mer, du blir mer och mer besviken på vad jag är. Varför tog jag Nej, hit dem? Jag blir mer och mer förrumplad. Ah, okay. ah, du blir mer och mer intrigued. Vet ah. du ens vad förrumplad betyder? Nej, förrumplad vet jag inte vad det Nej, betyder. Jag, vet inte, jag tror att jag hittade på det precis. Eh, du blir mer och mer överrumplad av vad det här ah. var. <laughs> Men vet du, jag har en tendens att hitta på ord. Förumplad. du blir för... Förundrad och överrumplad. Exakt! Ja. Ja. Mm. Exakt. Mm. Nice. Um, så Det tycker jag är bra. Men mm. okej, okay, Lärare, det blir jättebra. Ja. Min pappa är gammal samhällslärare. Jaha. Han lärde mig allt Som okay. jag kan om samhället. Nice. Jag vill ju bli politiker. Och hur, det är väl inte för sent? Nej. Ursäkta, men jo tack. Ursäkta. Hur ska jag kunna rädda upp det här? Höll jag på att säga ja. jag har gett upp för länge sedan Nej, men vadå? det är inte för sent. I för sig, du kanske inte vill. Nej, det är det jag vill. liksom Nej, inte. Men då så. Det, känns för, det känns för mycket ansvar. Ja, det, det, det ganska jobbigt ansvar. Alltså, det, typ low key, jättejobbigt. Ja. Typ, var kung också. Oh ja. Så men mycket då är det ju ändå... Att, så här, politiker är ändå valet. Kungen har ju inget val. Nej, han, för, han, han har inget val. Han blev bara kung. Ja, det är lite synd om han Men är det det? Ja, han fick inte välja sitt liv. Jo, fast han har... Eh, han har det finns de som har det sämre än kungen. <laughs> ja, det finns det säkert. Det men det är ju inte många. Nej, ass, det blir en definitionsfråga. Absolut. Ja. Oh, kungen. Mm. Han verkar rolig. Har du träffat han någon gång? Nej. Skulle du vilja göra det? Ja, oh, det skulle jag. Om du får chansen, vad skulle du säga till honom då? Har du ont i ryggen? från <laughs> man bära Sverige på dina <laughs> Nej, men jag kanske. Det är jättesvårt. Jag vet inte om jag vill prata med kungen, men jag vill, jag vill ty typ träffa honom och skaka hand. kanske. Ja, Bara för stigt. att liksom ha det på min checkat av det på min bucketlist. Mm. Liksom. Om du fick träffa någon människa? Jag vet inte vad jag skulle vilja? Jag skulle vilja om det ska göras en film om Kungen, alltså man ska filmatisera kungen. Mm -hmm. Då skulle jag gärna vilja spela kungen. Mm, okay. Och depictera honom. Han ja. känns som en spännande karaktär att kanske Just det. Om du fick träffa en människa, mm. du får välja vem som helst, mm. levande eller död, mm. och ha en konversation med. Ja. Vem skulle du ta? Oj, det är svårt alltså. Det finns ju så många som är... Men levande får det också vara <laughs> du, Okej, okay, Du kan du kan en... Jag sa ju att det skulle bli det nördigaste avsnittet! <laughs> Men jag vet ju inte vilka någon av dem är. Jo, du vet vilka fantasy-karaktärer. Säg en som du vill träffa, då. Uh, Luke Skywalker. Star Wars. Frodo Baggins. Aldrig hört i mitt liv. Va?! Nej. Ja, vet du, vänta, vet du inte vem Frodo Baggins är? Frodo. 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 Nej. Det här är ju sjukt, kameramannen. <laughs> Och hon vet inte vem Frodo är. Frodo Baggins. Nej, jag vet inte där. Du vet inte heller? <laughs> va? Nej, du skämtar. Va? Vänta, vem men nu skämtar ni med mig. Men vad det? är det? <laughs> Nej, jag men, men, vad är Det för? Sagan ah. är Sagan om ringen. Huvudrollen i Sagan om ringen. Men va? <laughs> Hur vet du <Jag> inte <laughs> det? Frodo! Eller Frodo, ja. eller Frodo! Eller Frodo! Eller vad man kan... Frodo. Ja, jag uttalade det rätt! Ja, ja. ja, jag har inte sett. Det, det jag finns ju... Sagan om Ring. ringen-filmerna. Har inte sett. Men jag, men jag har åkt konståkning till musiken därifrån. Ah. i tävlade. <laughs> okay. Och det var ju kanske lite ironiskt, då jag fick det som program och ja. skulle åka till den jättedjupa sången. Ja. Och jag fattade inte att det var jättedjupt. Det är ju de bästa... Jag, så här, jag älskar ju film och om, mm -hmm. jag skulle vilja, om jag skulle få träffa någon och prata med någon så hade det ju antingen, antingen varit karaktärerna, mm. skådespelarna eller regissörerna till de här filmerna. Det tycker, mm. de tycker jag är jättespännande personer. Liksom. Mm -hmm. Så Peter Jackson som har regisserat Sagan om ringen. Jag är väldigt... Jag är inte bara eh, Warhammer-nörd, konsolnörd, utan jag är väldigt, väldigt filmnörd också. Vilken är din favoritfilm? men Det är nog Sagan om ringen. Aha, den vill du första. Det finns minne? ju tre stycken. Ja, jag vill jättegärna veta din favorit. Min High School Musical. Ja, ah, nice. Har du sett den? Eh, nej, men min, min flickvän är ju eh, ett stort High School ah. Musical-fan. och Hon kan ju också Camp Rock. Oh, eh, och camp Hon rock. är ju eh, Jonas Brothers-fan. Okay, också. Är du okay, okay. Jonas Brothers? Nej. Ja, okay. men I High School Musical... Ah. Är bodde... inte Jonas Brothers med i High School Musical? Uh, nej, nej, det är Camp Rock. Ah, Just det. De håller sig till campet. Mm, det like de är ju Zac Efron. <laughs> Exakt. I exakt. High School Musical. Mm. Men när jag bodde i USA så brukade folk säga att jag var som Sherpay. Sher är det tjejen i High School Musical? Ja, hon den elaka. Den elaka. Alltså, hon är lite elak, det är bara att hon har fruktansvärt mycket talang. Ah. och att Hon inte känner att hon får utöva den. Men, och sen hon men är, det finns, och Zac Efron är liksom lite Zac är mittemellan den elaka och den snälla tjejen? Eller? Nej, han är egentligen bara med den snälla. Aha. Men den elaka vill ha henne ändå. Vill ha honom eller ah. henne? Han. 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 Uh. Okej. Okay. Inte han. Nej, okay. uh. right. Den right. Uh. älskar jag som uh. jag ska. Om, om jag kan. Gå. Har du sett den? Äh, men, ja, men jag har ju sett. Ja, vi har det. Ja, men jag har inte det. sett hela. <laughs> Nej, jag har lite svårt för sådana där filmer. För att jag tycker det blir lite pinsamt. Men... Eh, på grund av att liksom. Eh... Uh, ja, jag, ska, jag ska försöka vara snäll här, liksom, mot, mot High School Musical. Men för att det är dina favoritfilmer. Mm -hmm. liksom, så. Uh, men det är ju... Uh, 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 jag, jag har lite svårt att ta till mig det, för att det, är liksom, det känns lite, lite mycket. <laughs> Fast samtidigt älskar jag musikaler. Och jag är ju till och med med i en musikal nu. Också. Jag är jätte... Så att jag borde ju faktiskt kanske gilla High School Musical. Om du, hade fått er, du sa ju förut att du också är lite sångfågel, eller hur? Ja. Yeah. Sjunger, mm -hmm. dansar, mm. utbildad inom sång. Yeah. Alltså, en... Potentiell musikalartist. Vi säger så. Ja. så. Om du hade <laughs> fått rollen i en scenuppsättning av High School Musical, hade du gjort det? Som Shopee. Som Sharpay? Jag hade Shopee. droppat allt, flyttat dit och gjort det. Det är min true call. Du hade kanske inte behövt droppa allt. De ska sätta upp den på Ytterligare en säger vi. Jaha, men då är det enkelt. Då är det baka dit. Hade du gjort det? Ja, 100 procent. Mm. Alltså så länge som du Du kanske jag... är lite som Sharpay. Är du det? det? Nej. nej. Alltså så här. Jag är som Sharpay i vissa delar. Mm. Av att hon är väldigt driven. Mm. Och hon är väldigt rolig. Mm. Och hon... Kan du rita ifrån? Nej. Kan du bli arg? Nej. Kan du inte? Nej. Det är ju ett problem som jag har. Jo, jag kan bli arg på min lilla syster men mm. det är bara hon triggar igång någonting som jag inte vet om någon ens ska kunna trigga igång. Nej. Det är på den nivån. Jag har blivit bättre på att bli arg. Aha. Eller säga ifrån när jag inte tycker att jag blivit rättvist behandlad. Aha, men Det kan jag göra. Mm. Men speciellt till folk jag inte känner, för de, de behöver man inte träffa igen. Exakt. Ja. Har du någon gång blockat någon? Äh... Som du blev arg på? Ja men det har jag nog. Ja, okay. ja men, ja, men då, har jag då, då har du ändå, då har du ändå lite alltså så. nej mm, men det är absolut men samtidigt jag gillar ju hellre att här, att snacka med folk. Och bara... Reda ut det? Du, du gjorde fel. <laughs> men det är så här, skönt. Jag, det, jag är ju en sån surgubbe också. Aha. Även fast man inte kanske kan tro det. Men jag gillar det liksom Så här, säg, Ja, det kanske man kan <laughs> tro. <laughs> men jag gillar det liksom Så här Vad håller du på med? Så här, men, eller gillar. Det är så jävla dumt att säga det. Men, ja, jag förstår jag, vad du menar. Ja, men precis, Det är skönt att liksom så här, få, få ha rätt. Liksom. Mm. Så, för att, när man vet att man har det. Jag har liksom inte det behovet. Nej. Nej, det kommer med åldern. Det var någon som började bråka på bussen eh, här i Stockholm ja. för ett tag sedan. Ja. Och jag blev lite så obekväm. Ja. För liksom, chauffören skrek... Jag bråkar inte med folk. Aha. Det gör jag inte. Nej. Nej, men, men ja, fortsätt. Nej, mm. men det var bara chauffören skrek. Så var det någon annan... Alltså gubbe! Ja. Alltså förlåt, men jag blev så arg. Mm. Han var så otrevlig. Ja. Och så började han skrika på busschauffören. Och sen så bara, visste alla att så här, han hade fel ja. och då la sig någon annan i. Man behöver värre. ju inte vara otrevlig Även fast man vill säga tillrättavisa någon. tycker Jag Jag kan vara trevlig. Det. Sen kan man ju vara, låta lite bestämd. och så. Mm. Även fast man vet att man har rätt. Ja, men precis. Man kan ju vara, jag, jag vill inte liksom vara elak eller otrevlig om någon. Det vill jag. Nej, men det vill nog ingen. Nej. Eller? En del kanske är ute efter det. Ja, men de är ju Ja. De ska man passa sig för. Ja, verkligen. Mm, då ska man lägga block ja, precis. och delete. Men vi är inte galna. Vi är helt normala. Exakt. Mm. Nej, och ska ni inte blocka. Eller om ni vill. Eich, alltså. Nej, nej, nej. nej, nej. <laughs> Okej då, mina vänner. Nu ska Jag, förlåt, Joel. Joel, jag ska inte klappa. Mm. Eh, jag sa... Så... Anyway, klipp bort det där. Eh, nu har vi kommit ja. till mitt favoritsegment i podden. Mm. Där jag kommer få fråga dig frågor och, gäst, eller, och ja, du då. Ja, precis. Jag, bara, jag, ska, jag har ju tagit med mig tre om, frågor till dig också. exakt, Som om jag pratar om dig i tredje person. Gästen ja, där gästen, var... Alltså jag. <laughs> du ska få, jag vet inte om du har snälla frågor. Jag har ganska snälla frågor. Okej, okay, men det är bra för jag har ganska snälla frågor till dig också. Ja, ah, vad snällt. Men jag tänker att du ska få börja. Mm. För gästerna är först. Ska vi köra varannan? Ja, ja. exakt. Det kan vi göra. Eh, jag har skrivit ner dem här, men jag, jag tror att jag kan dem i och för sig. Utan till? Eh, ja... Har du så lätt att lära dig? <laughs> Den här! Det är ju som du, det du har redan frågat det här. Jag anser ju mig inte vara influencer. Nej. Men jag anser att du är influencer. Så hur ser en normal jobbdag ut för en influencer? Berätta, för jag vet faktiskt inte. Vi jobbar inte. Det är det som är hela grejen. Alltså, det är typ lite det jag... Det, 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 jag och Emil och Victor pratade om det här. Ja. Det känns som att ni har det rätt nice. Alltså. Jag hatar det ju. Alltså, jag har haft jättemånga vanliga jobb. Ja. Inom parentesstecken vanliga. Då menar jag typ Men så här... Men det måste ju finnas influencers som jobbar Super mycket. Ja, men de tjänar också så mycket pengar. Ja. Alltså så här, jag tror att många influencers kan klara sig väldigt bra med en inom parentestecken ”normal” lön utan att jobba så mycket. Ja. Du vad jag menar? Ja, ja, men ja. sen om du vill tjäna typ en halv miljon i månaden, ja då kanske du måste jobba. Ja, ja. Men om du, in, om du vill tjäna kanske... en... Vad blir det? En tre... Typ, ja, men lite mindre än det. Ja. Då är det så här. <laughs> lite mindre än en halv miljon. Då behöver du inte jobba så mycket. Sen <laughs> <laughs> alltså, handlar det väl om hur, mycket, hur stor influencer man är och hur många följare? Och hej och Exakt, mm. eh, såklart. Och, typ, och hur mycket samarbete man gör. Ja. Gör man en samarbeten? Ja. Eh, Var är dina inkomstkällor? Ja. Jag har ju massa olika inkomstkällor. Så Hur ser en normal jobbvecka ut? då Jag vaknar. Mm. Och sen så snoozar jag. Oh, vad skönt. <laughs> det gör jag alltid. Ja. Och sen så har jag ett möte. Ja. Ett <laughs> möte? Som du tar över <laughs> alltså Grejen är så Just nu så är jag i en sån konstig fas i mitt liv. Mm. Jag är i en så kallad... Jag kollar på The Vampire där just, nu, just, just nu så du kanske inte kommer förstå det här. Nej. Men jag är i en transition-fas. Ah. Transition, det är liksom så här... Man ska utvecklas från en mask till en fjäril. Ja. Jag är lite så här i det statementet att jag måste välja riktning. Ja, ja, ja. Och Det känns väldigt jobbigt, för att jag gör väldigt mycket just nu. Ja. Alltså Många olika saker. Men vadå, Då jobbar ju du ganska mycket. Jag vet men det är inte som att... Då måste ju du tjäna rätt bra. <laughs> men Det är mer som att så här, jag vet inte vad jag vill göra. Mm. Så jag gör lite av allt. Ja. Ibland spelar jag in Tiktoks. Och Det ser jag typ inte ens som jobb längre. För att Det är bara så här, det gör jag bara för att det är roligt. Och sen så, Men det, det är ju min main. Mm. Och så, eller podden. Nej, podden är min main. jag ska mm. mm. Podden är såklart min main. och Sen har jag ju Snapchat. Um, och sen så... så men Det jag, verkar ju som att det är väldigt svårt för dig att... liksom här, vad, Hur ser en exakt dag nej, ut? Det är bara, Jag bara postar lite olika random grejer. Du och vaknar så, och, sen så, och sen så liksom Vad ska jag, funderar du på... lite, vad, vad bör jag, var aktiv någonstans. Nej, liksom. jag bara ba vaknar och sen känner jag okej okay, idag vill jag posta på Snap, då gör jag det. Du har inget schema liksom? Nej. För mitt schema är liksom, det är bokat fram till årsskiftet 2025-2026. Ja, det är helt sjukt. Med min... exakt vad jag ska göra var enda dag. Typ. Jag är så avundsjuk. Men avundsjuk? Det känns jag är avundsjuk på dig. Nej, du ska <laughs> jag är, inte vara det. Det känns jätteskönt att jag... en, liksom, bara få Vad vill jag göra idag? Jag, jag vet exakt vad jag ska göra varje Men dag. Det är så, jag tror att det är jobbigt. För, jag håller på med min adhd-utredning just nu. Aha. Och Många, a.k.a. min doktor, tror också att jag har adhd. Och Jag tror att jag behöver lite struktur ah. för att få saker gjort. Men eftersom att jag inte ser mitt jobb som jobb... För att är vi... det bra att ha struktur? Om man har om ah, Ja, för annars får man ingenting gjort. Ah. Och Det är lite där jag jobbar uh, Det verkar verkar ändå ha fått lite saker och ting gjort. Även Ibland. Med... Ah. Men problemet är att jag liksom börjar på hundra saker och inte får någonting klart. Ah. Till exempel, Visste du att jag har skrivit en serie? Ett, manus, ett helt manus. En tv-serie? Ah. Wow! Fast jag skrev bara första och andra avsnittet, för sen glömde jag bort det. Och Sen så hittade jag det typ ett år senare, för någon mm. frågade om det. Och Jag sa, oh my god, det där borde jag göra. Mm. Alltså jag har ju så... Ja. Så att Det är det som är jobbigt, för jag får inget klart. Nej, Nej men, och, men Då behöver du ju sätta upp lite mål. Och sånt ja, där för dig och Ja, och ett annat problem det är ju att jag aldrig ser det här som jobb riktigt. Och Nej, det, är ju ett problem. det gör ju jag, Emil och Viktor till 100 procent. Ja. Men vi... Vi är vi, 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 ju... Ett otroligt strukturerat kaos, kan ja. man säga. Så att det är verkligen så här, vi kommer in nio till sex varje dag. Liksom. Ja, är Måndag till fredag, helgerna ledigt. Och sen har vi liksom, vad ska vi göra idag för att kunna vara så effektiva med vår tid, tid som möjligt? Det är sjukt. Mm. Uh, nej, men jag tänkte ju aldrig att när jag började jobba med att det här skulle vara mitt jobb för evigt. Men sen råkade du bara ticka på. Okej, okay, nu har det gått ett år och sen, ah, nu är det två år. Så bara, men gud, varför, hur fortsätter det? Ja, nu är det, det väl där? dags? Då, du har ju struktur. Det börjar ju. Det kommer ju per automatik verkar det som liksom, ändå. Mm. Eller? Vi får se. Ja. Okay. Kan... Mm. Vi får se, Jag kanske bara åker och gör musikal och blir Sharpay istället. Ja, men det är kanske, det kommer. Det kommer. Det kommer. Mm. Exakt. vad det svaret på din fråga? Eh, det var det. Okej, okay, bra. Mm. Då är det min tur. Ja. Moa sitter och scrollar mobil medan hon har mig här. Alltså. Det har ju hänt på poddavsnitt när jag är gästen har suttit och pratat och jag har och scrollat på min mobil samtidigt. För att du tycker gästen är så tråkig? eller? Just då var det faktiskt det. Men också så... Men varför då? Så, äh, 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 gästen sitter och maler. Ah. Och du bara... Uh, och, vi, och, så börjar du och då scrolla. klippte till den där vinkeln. Har ni varit med Kommer det, du alltså? ihåg det? <laughs> Men jag är jätte-ADHD. Jag kan inte koncentrera mig om inte någon pratar om något liksom intressant. För då ah, får jag panik. Okay, okay, jag um... Det måste ju handla lite om eh, också, du vet, hur den personen är som... Liksom så här. Ja. Så... Att, det går ju att prata om ointressanta saker och få med sig folk ändå. Liksom. Se, Kolla alltså, vad otrevlig hon är. Otroligt. Så här. Herregud. Um... Ja, men jag tar en liten... Uh... Vad är det du har här då? Uh... San Pellegrino. Den är jättegod. Mm. Det är inte alkoholhaltigt? Nej, alla. nej, nej. Nej, nej. Mm, mm. nej spillde du? Ja. Det här har jag faktiskt druckit ur glas. Jag är redan full. Så att, <laughs> <ne> <laughs> jag kom hit full. Mm. Um, vilken är... Okay, så Vilken är den värsta Youtubevideon ni har spelat in? Den värsta? På vilket sätt? Men Som det bara var kaos, allting gick fel, det mm. blev inte bra, ni är inte nöjda, det var inte rolig. Eh, det finns ju videos som vi inte är så nöjda med, men det finns ju videos som har varit kaosiga under själva inspelningen. Och En, en video kommer jag ihåg när vi skulle spela in ett samarbete. Du dricker du burk du, Se. Mm. Ett samarbete som... Och då fick vi för att vi ska överleva på en ö, tänkte vi. Mm. Och vi eh, hyr en båt och tar oss mm. ut på en ö. Och vi visste att det skulle bli kaosigt väder den dagen, för vi såg det. Men mm. vi sa, vi kör ändå! Det blir bra! Och det regnade och blåste och det var fruktansvärt. Och vi har liksom hyrt en båt. Vi, vi, alltså vi har hyrt en liten liksom motorbåt. Så mm. vi är själva på mm. den. Och vi tar den ut i ön och det regnar och det är fruktansvärt. Och vi filmar hela videon. Och det var fruktansvärt jobbigt. Och det var liksom, det var kaos. och det var vä Du kan ju tänka dig själv, det var regnväder ute på en ö. Och vi är typ där på en... Robinson. Ja, typ Robinson. Mm. Och kameran blir vattenskadad. Allt material försvinner. Så vi måste spela in om det. <laughs> Så det, det, var det, jobb det var en av de jobbigaste gångerna. Liksom. Eh, och Det som hände var att vi spelade in om det och då åker vi faktiskt in till en nöt där Vi ljuger och säger att vi gjorde det. Oh my god. Där. Mm. Men ja, ni gjorde jag... det ju faktiskt. Mm. Till ert försvar. Ja, Helt precis. frivilligt. Mm. Utan att spela in det. Men vi var tvungna. Ah. Nu har jag punkterat en video. Det är säkert några som vet vilken video jag pratar om. Ah. Mm. Var det Ara som filmade? Det var Ara som filmade. Det här är faktiskt ni? på Ara. Ja, det, var, vi bara, <laughs> det är Aras fel. Det här är Aras fel. Han alltså, måste ju få panik. Nej, Det var ju, det var ju att videon, kameran blev blöt. Liksom. Och det var ju vi som bara, Jo men vi filmar ändå även fast det är skitväder. Jag kan säga så här om det är skitväder, blås av! Gör det. Direkt! Alltså en ja. droppe, det är ja. bara att blåsa av direkt. Ja, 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 ja. ja. Speciellt om den... man ska ut på havet. Nej, gör inte det. Don't do it. Ja, nej. Så det var en ganska jobbig eh, filminspelning. Sen är det ju vissa sketcher som vi inte har blivit nöjda över och vissa realityvideos. Och de släpper vi faktiskt inte. Så vi släpper ingenting vi inte är helt nöjda över. Utan vi, vi tittar på det, kan det bli bättre, klipper om det. Det har hänt, att, nu är det är inte vanligt alls att vi inte släpper saker, Nej. men det har hänt. Hmm. Så det finns ett litet lager med grejer som vi inte har du, släppt. Det har jag med kan jag säga. Mm? På grund av andra anledningar. Jaha. Men, you know. Vadå, ja, du, du spiller för mycket? Who kanske. has to know? <laughs> de som vet, de vet. Ja. Okej, okay, okay, då inte... kommer jag med en till fråga här mm. Och den kanske faktiskt också är lite mera... Kontroversiell? Eh... Nej, det, det kommer vi till. <laughs> ja. Eh, men den har lite med det vi var inne på att göra redan. Var tror du du är om tio år? Vart vill du? Har du något mål? Jag har, har inget mål. Såhär, har du ens något mål? <laughs> <laughs> eh, mitt mål är att överleva. Så vad är du om tio år? Du har ingen... Liksom, såhär, jag vill göra en film och det ska, jag ska ha ett eget märke. Och hej, liksom, har du... Nej, jag har inte det. Det är dags nu att, att börja med det. det. Alltså, mitt nya Skellefteå. Ja. Säger ja, kommer in från ingenstans och bara <laughs> “Du det, ska göra det här, det du gör såklart som du vill”. Det var exakt det här jag behövde höra idag. Ja. För Jag hade precis ett mental breakdown precis innan du kom. Va? Med hon som var här. Jaha? En, ja, som jag jobbar med. Och bara så här, Jag vet inte vart jag vill. Jag har fått en förfrågan om en grej och jag, ja, jag vet inte om jag kan göra det. Så kan Jag vet inte om det är den riktningen jag vill.” Men vilken riktning vill du? Jag är ingen ja, aning. Jag, fråga dig själv vart du jag vill är vara är i en rondell. Ja. Jag vet inte vart jag ska svänga ut. Nej. Du vet att Man inte kan vägen. Ja, det finns massa vägar massa att ta. Man kör runt hela tiden. Jag tycker att Den ena vägen behöver inte utesluta den andra. Det är en korrekt analys. Jag vi jobbar ju med Youtube, och gaming och podcast och allt möjligt. Och Samtidigt nu är jag ju också med i en musikal på helgerna. Så att allting går ändå att göra. Hur har du ens tid för något? Eh, ja, nej men Jag har som sagt bokat ända fram till årsskiftet. Ja, du har? 20, ja, ja. Det är också jag ska, jag spontant boka en resa till Kap om två veckor. Nej, det kan inte jag nej, göra. Du kan inte. Nej, nej. Nej. Alltså, nej Jag är så avundsjuk. Influencers, ni är ute och reser hela tiden. Gör en video när du lever som en influencer i en vecka. Skitbra. Ah! Till, ja, bra till idé. nästa år. Till bra nästa idé. år. Mm, I alla fall. Ah. Eh, om tio år... Ah. Eh, jag vill ha en... Ja... Vet du, vet du vad som är problemet med mig? Mm. Jag är alltid så nöjd. Jag nöjer mig. Jag är mm. nöjd. Ja. Det här är bra. Det, behöver inte det är, är också väldigt uh, nice att du är det. För det är så himla många som bara vill, När de väl får mycket vill de ha mer och mer. och mer. Och mer. Men mätt. samtidigt, du har ju världens chans nu att, att göra vad du vill. Ta den chansen. <laughs> vad du, tänk om tio år. Fatta vad du kan göra då. Liksom. Men jag är också rädd att lägga allt mitt krut på fel håll. Ja, men vadå? Lägg, lägg, då Välj någonting, testa det, funkar inte. Testa någonting nytt, funkar inte. Mm. Vadå, om tio år? Det är lång tid. Det är, det, det är, det är typ lika länge som jag, och Emil och har på. Alltså typ. Ja. Tänk, då kanske jag har också har produktionsbolag. Det är klart du har. Fast då heter det två kompisgäng. Kan jag ens ta det? <laughs> ja, det får du, men det är ju väldigt äckligt gjort av dig. <laughs> Ja. Ah, nej, jag har mitt. Jag är nöjd. Mm. Men jag, jag tror att problemet med mig är att jag bara är nöjd. Ja, precis. Nöjd inte. Du vill ha mer. <laughs> du måste vilja ha mer! Jag vet bara inte vad... Såhär, vad drömmer folk om? Såhär, vad, vad var ditt drömjobb när du var liten? Mitt var jag typ ville jobba med film och tv. Ja, det var, och du gör det? så Jättebra. Ja. Jag är mer så här... Ja. Jag, inte. jag vet vad jag tror. En annan grej är... Men vill du inte vill liksom bli eh, en... Du, du snackar om uh, High School Musical. Vill du inte stå där och sjunga? Då, till exempel Jag hade absolut kunnat tänka mig att göra det. Men det är ingen dröm. Liksom. Nej. Nej. Du behöver börja brinna för något Det är det! Jag ja. har för lite passion. Du måste hitta något som du passionerar dig för. Lite passion. Kanske virkning. Ja, det, är, det kan väl utesluta direkt, för det har jag redan provat. <laughs> och Då gick det som det gick. Men jag tror på riktigt att jag måste det. Ja. Alltså, hitta min du kanske måste låtsas bli passionerad också, <laughs> för att då kanske det kommer ändå. Alltså, alltså... Förstår ni, att, det, det, att du låtsas vara passionerad gör att passionen kommer. Jag vet ju hur det är med mig. Mm. Och det är att I början är det aldrig roligt, Sen när jag väl började, då är det skitkul. Ja. Det var ju så det var med mitt manus. Mm. Alltså jag tycker det är skitbra. Jag är här, det här är fucking Men bänger. sätt upp lite mål för dig då. Nu, nu låter jag som att jag är någon såhär... Ja, du ska göra så här för att lyckas och hej och hå. Okej, men, eh, ja, men, jag, jag, okay, men du får du hitta, hitta på nu. Vart är du om tio år? Tio år? Jag bor i ett hus med min sambo. Eller mm. bara en nice lägenhet. Mm. Åtta barn. barn? Inga barn. Nej, okay. No kids. Mm. Kanske en naken katt. Mm men... Jag har erfarenhet av nakenkatter. Men vi vill ha en ja, okej okay. det, jag... ja, det har jag också erfarenhet av. Aha. Min flickväns mamma uh. har ägt en massa såna här katter och jag fick vid ett tillfälle ta hand om tre stycken. Hur var det? Var det bra? Var det, var det är mycket. Det Det var kul va? det är mycket, De har ju väldigt mycket personlighet. Jag har sjuka bilder från den tiden När jag är liksom klöst över hela ryggen som piskrapp. De, de vill ju ha jättemycket uppmärksamhet. Ja, men det kan de få. Ja, av dig fick, kommer de få det. Av ja. mig, jag tänker, de är katter. Oh my God. Nej, Devon Rexes är inte katter. Sphynxar är, är inte katter. De är som barn. Det, är, det är någonting annat. Jag oh vet inte vad de är. Aliens. Ja, men okej, okay, vad kul. Ja, mm. Så det tänker jag. Och Sen tänker jag att jag ska flytta tillbaka till Norrland för så småningom. Mm -hmm. Till Umeå. Stockholm passar inte. Jo, men jag, jag kan inte vara sån för min familj. Nej, du får inte. plus Jo, jag får. Men de, mina föräldrar håller på att bli gamla. Ja. Hej, mamma och pappa som lyssnar på det här. Ja, jag sa det, men det är okej. Okay. Jag förlåter er, ni måste åldras. För det är så här ja, precis, Men jag tycker också det är jobbigt att föräldrar <laughs> blir gamla. För att det känns som att så här, jag, jag tillåter ju till exempel inte att mina föräldrar ändrar på något hemma hos... Hos dem. Ja, ah, du är så pass. Ja, ja, ja. Gud. Ja. Det är väldigt, så här, allt ska vara precis som det var okay. när jag lämnade. Liksom. Ah. Och det är det. Ah. Förutom att mitt rum har tagits bort. Liksom. Jag vet De har gjort om det till sitt sovrum. De tog mitt rum. Jag har inget sovrum längre hemma. Har du tagit på julen? Ja, men så här i något så här, liksom gammalt kontor nere i källan-typ. You did that. Ja, ah, eh, mm. det är fruktansvärt. Ah, det var i alla fall svar på min fråga. Mm. Då ska vi se. Gud, jag måste verkligen skriva en lista efter det här. Det är ohållbart. Har du fått lite inspiration efter det här mötet? Ja, men mm. Amanda tvingade mig att prata om såna här saker också. Mm. Man måste ju ha... Eller man måste ju inte. Men det underlättar ju. Ja. Ah. Uh... Nu sitter Moa och scrollar mobil igen. <laughs> Ja, men det var ju så många frågor, men det var ju många om samma saker. Och det vill man ju inte. Okej. Okay. Vad är det dyraste du har köpt? Men, det är väl så att tråkigt. Det är ju en lägenhet, typ. Nej, men, okay, för, men Förutom det, alltså en sak. Uh... Eller ett klädesplagg. Okej. Okay. Och inte Warhammer. Nej, men precis. Jag tycker också så här, Bilar och sånt kanske också är lite tråkigt. Man vill ju uh -huh. ha någonting liksom så här. Uh... Okej. Okay. Uh, det dyraste jag har köpt. Har du typ en Rolex hemma? Nej, men min, min, min flickväns uh, uh, förlovningsring. Den var dyr. Men Kan du säga hur mycket den kostar? <sighs> Nej. Mm, men ja, jag kan, det är väl typ liksom uh, för mig typ en uh, månadslön. Okej. Okay. Ah. Kanske, det kanske är li för lite. Jag man vet brukar inte. ju säga att det ska vara tre månadslöner. <laughs> <Okay. laughs> ah. Men, men. Men ja, det beror ju på vad man har i månadslön också såklart. Nu säger inte att jag har mycket alls. Nej. Det har jag inte. Nej. Men, det that already, that. Ne. Men alltså, det är väl också en ganska tråkig grej. Ska vi säga någonting som jag har köpt till mig själv då? Ah. Men det är acceptabelt. Man mm. får spendera pengar på det. Mm. För Det är en sån grej som man kommer ha resten av livet. Mm. Plus den måste passa. Exakt. Och det är kanske är en liten diamant. På nu det. när jag tänker efter så kanske det var mer än en månadslön. Mm. Nu när jag fundera ja. på det. Jag kommer faktiskt inte ihåg exakt. Nu, det är nu du ska bara säga igen. Tre stycken. Ja, det, <laughs> ah, det, ah, det var tre månadslön. Ah. För mig! Ja. Ja. Exakt. Ja. Ah. Eh. Okej, okay. till mig. Ah. Jag köper jättebilliga kläder. Eller så här, jag köper nästan allt mitt på second hand. Uh. Eh, så att liksom kläder och sånt där... Jag är lite kläder, kläder, och så Lite. Men det är framförallt för att min flickvän har gjort mig modeintresserad. Hon är väldigt second hand... Mm. Alltså, hon är second hand-shark. Lite verkligen. hipster. Ja, men, eh, jag skulle mer säga att hon är duktig på second hand. Mm. Liksom. Eh, men till mig själv... Dyrt. Oj. Jo men jag köper ju dyra prylar. <laughs> liksom. eh, typ såhär, mina konsoler. Och... Har du ett PS5? Ja. Hur ja. mycket kostar ett PS5? Det kostar väl 6000 eller någonting. Men jag köpte det ju också när det inte gick att köpa PS5 i second hand. För att du vet, när PS5 släpptes ah. så kunde man ju inte köpa PS5 för att de var ju slutsålda överallt. Så jag var ju tvungen att liksom gå ut på Blocket och bara, jag vill ha ett PS5. Och då sålde de ju dem för dubbla priset. Aha. Så jag kanske köpte mitt för tio då. Fast okay. det går ut nu för sex. Men för att jag ah. ville ha det då. Liksom, ah. nu. Och det var ju värt. Ja. Men jag, nej, men alltså, pryl, jag köper ju mycket dyr, små halvdyra prylar. Ah. Jag men, en spelkonsol 8000. Okay. Warhammer 000, mm. liksom. Ah, Mycket småprylar. När man väl tittar på mitt konto. Hur <laughs> Hur har du spenderat så mycket pengar? För jag har ingenting. så Det är för att det är så mycket... Man ser dem inte. Massa, massa dumheter, bara. Mm. Uh, du ingen märkesväska äh. hemma? Nej. Nej. Nej jag, det, jag tycker inte sånt där är kul. Alltså. Mm. Jag, det, det, jag, jag är inte så märkes och mode... Just dyra märken. Jag gillar... Uh, <laughs> jag gillar uh, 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 skor. Uh, ah? Air Jordan-skor. Jaha! Ja. Gud, det hade jag inte trott. Nej, men det gör jag. Har du jordans samma? Ja, bara. Va? Fast nu är jag kängor för att det är snöigt. Ja, men det är klart. Ja, jag har bara jordans. Jag, vet. jag dör. Ja, men Det är för att jag tycker att de är lite coola. <laughs> Olika färger och sånt där. en Du brukar styla med dina outfits. Om jag brukar ja, göra det? Ja, stylar skolan med outfitsen. Ja, men jag kanske tänker efter ja, lite. visst Ja Men ja. det brukar jag göra så ser man. Ja, men nej, jag, är, jag är dålig på att köpa dyra, dyr, dyra kläder. Till mig. Men Om man lägger ihop alla Jordan så blir det ganska mycket. Ja, Om man lägger ihop alla mina nördprylar mm. och alla mina liksom, alltså, mina hobbygrejer... Mm. Alltså Det vill jag inte tänka nej. på hur mycket det blir. Alltså, du vet Alla mina konsoler, mina nördprylar, alla mina... Liksom, det blir satan vad mycket pengar det blir. Alltså. Det är inte kul att tänka på. Om jag hade gett dig de pengarna nu. Ja, då hade jag blivit så, väldigt glad. Här får du dem. Ja. Vad hade du gjort med pengarna? Uh, investerat dem i uh, fonder. Nej, men uh, jag, du... jag, jag hade kunnat ta en, uh, en brakresa för de pengarna. Ja. Det det, och det är bara hobbygrejer liksom, ja. som jag sitter och pillar med hemma. Men det är värt för vet du, man lever bara en gång. Ja, och jag älskar det. Exakt! Ja. Du har i alla fall hittat något att passionera över. Ja, över. Så kör! Jo, men hobbygrejer är dyrt. Det är det. Ja, men det är det värt. Mm, det är faktiskt värt. Mm. Det är det. Mm. Okej, nu är det din tur. Sista frågan, va? Jag tror det. Eller var det där andra för dig? Ja. Precis, precis. så det är ja. sista för dig. Ja. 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 Och nej. Vad är ditt största guilty pleasure? Du skäms för Oj. att du gillar det här. Gud! Mm. Man kan skämmas lite grann för det. Liksom. Alltså, det finns så många svar på det här. Mm. Någonting som jag gillar som jag skäms över. Ja, som du skäms lite för att du gillar så mycket. Alltså det är ju det. Det, är här, det kan ju vara liksom saker som man vet är liksom lite töntiga, eller samtidigt som man vet... Så här, det här är, för, ska, jag, ska jag utgå från mig själv? Eller liksom? <laughs> ska du exposa dig själv? Nej, men, det, men det, är så här, det är ju inte så, det är inte så mycket exposing men typ Marvel-filmerna. Jag vet att de är gjorda för att... du vet, man ska bara, Det är som McDonald's-mat av film. Förstår du vad jag menar? Jag har aldrig sett Marvels. Har du mm. aldrig sett någon Marvel-film? Nej. Ah, Okej, okay. superhjältefilmer. Liksom. Ah. De är ju där för att liksom sälja och tjäna mycket pengar. Mm -hmm. Och Jag är medveten om det, men jag älskar dem ändå. Okay. Även fast jag vet att det är liksom ett stort företag som har gjort dem. Liksom. Jag tror jag vet vad min guilty pleasure är. Vad är din guilty pleasure? Nu, det här är ganska kontroversiellt. Ah. Låt oss vara kontroversiella. Nu men... måste jag ha upp micken Aa. mot mitt mun. Mm. Ah. Låt oss vara kontroversiella. Hata inte mig för det här. Men. Hamburgardressing ja. i tacos. Ja. <laughs> alltså. Hear me out! Try it! Okay. Men vänta, alltså sån här som är liksom, eh, vad ska man säga, som, som är sån där, uh, den där beigea tuben? Eller ja, ljusrosa. Ah, okay. mm, I tacos. I tacos. Alltså, det Men vad, har du salsa och grejer på också då? <laughs> eh, bröd. Ja. Ha, eh, köttfärsen. Eh, det och låter sen, så jävla vidrigt. Men ja. Gurka, majs, mm. Mm. sallad, yes. hamburgardressing och sen ost. Hum It's Okej, okay. guilty pleasure, absolut. Alltså, prova det! Det är ändå så här, det, det är bra att du... du det här, guilty pleasure är också såna grejer som man kanske tycker är lite jobbigt att gå ut med men du har ingenting som du tycker är svårt och, och jobbigt att erkänna. Liksom. Nej. För att Även fast det här var en guilty pleasure, du gillar det liksom, Du har inga problem med att erkänna nåt. Nej. Va? Men alla vet allt om mig redan. Ja, det är så. Det är, jag, vet, jag tänkte på det mm. Jag har ingen hemlis för internet. Jag kan inte komma på en Hur hemlis. känns det då? Det är ganska skönt. Mm. För att... Men jag har ju inget privatliv. Nej. Och är inte det lite jobbigt? Men nej. du kanske inte bryr dig? Nej. För, eller nej. Typ inte. Uh -huh. Eller alltså, Jag tror att jag... Ända sedan jag var liten har jag aldrig brytt mig speciellt mycket om vad någon tycker om mig. Mm. Och då har det bara kommit så naturligt. Mm. Men det här har jag faktiskt inte sagt. Nej. Alltså, hamburgardressing i tacos. Okej. Okay. Ja, Sen... det, det ändå... Någonting nytt finns det ju ja. alltid att rota fram. Ja, mm. jag är supernöjd mm. att jag inte kunde komma på något. Ja, men bra. Ah, just det, för att allting är redan ute. Exakt. Ah, okay. <laughs> <laughs> ja. Det är det som är problemet. Mm. Okej, okay, här kommer sista frågan. Mm. Yes, jag är redo. Är det att jag ska säga något jättekontroversiellt? Men Det får vi se om jag svarar. Okej. Okay. Vem gillar du mest, Emil eller Viktor? Mm. Ja... Mm. Då kommer jag vara kontroversiell i mitt svar. Okay. Ja. Men det finns vissa dagar jag gillar den ena mer än den andra. Mm. Och det kanske finns vissa dagar som är fler åt det ena hållet än det andra? Hållet. Nej. <laughs> jo. Nej. Men det är också ett ganska tråkigt svar. Men, jo, men så är det ju såklart. Va? Ja. Jag trodde ni alla gillade varandra lika mycket. Jaha, det var alltså ett alternativ? Ja. <laughs> nu fick ni <laughs> ju ja, men eh, vi, vi låter det vara sagt på det viset. Alltså, nej, men vissa dagar gillar jag den ena mer än den andra. Mm. Mm. Men du den... säger ju att det finns en massa hemligheter utom dig. Ja. Mig, Emil och Viktor finns det en massa hemligheter som ingen vet om. Jag vet. Mm. Och det är så spännande. Ja, jag vet. Vi är lite mystiska på det sättet. Ni är väldigt mystiska, jag tänkte på det. Mm. Jag, alltså, hade jag vet sett. Vet folk på riktigt vilka vi är? Nej, det är det. Jag ni... tror inte det. Nej. Mm. Om ni skulle kunna vara kriminella. Det hade inte förvånat mig. Det är vi. Men jag har Nej. kollat upp er alla på Lexpace och hittade inget. Så det är <laughs> har du? <laughs> men det är så återkommande grej som jag gör med folk. Är du medlem på LexSpace Nej, men jag har så här rabattkod. <laughs> <laughs> du kollar upp om vi är dömda för något? Ja, ja. exakt. Gör du det med alla dina gäster? Kollar mm. om de är dömda för något? Nej. Men, mm. förut när jag dejtade så kollade jag allt upp. För det var ett återkommande tema att jag råkade träffa... Dömda personer. Ja, någon konstant Okej. Okay. Ja. Men, så det är därför det är bra. Mm. Sen finns det ju en hel del galna människor där ute. Ja, men då är det väl bra att Lexbase finns där som en skyddande filt. Exakt. Ja. Det är nu jag bara ska slänga ut att jag hade ett samarbete med dem, men det har jag inte. Men de kan ju ringa mig. Nej, om vi ha hade en bra. perfekt liten brygga in där. Så Lexbase, om ni vill, samarbeta med Moas podd. Call me. Ja. ja, ja, jag tror att det var allt vi hade. Vad roligt det var att få komma hit. Det var jättemysigt att sitta och hänga ett tag. Mm. Jag kan säga så här. Ja. Du var en ära. Ja, och levde jag upp till förväntningarna? Du, Om jag säger så här, förväntningarna var här. Ja. Nu är förväntningarna... Eller du gick förbi. Gjorde jag det? Jag vet inte. För att det kändes som nu så här, eh, jag underlevererade inte då. Nej, man kan inte underleverera i min podd. Ja, det kan man. Nej. Eller jo, vi ses där. <laughs> ja. Nej, jag ja. Nej, men Du var jätteintressant och det är jätteroligt. Och jag tror att det här, avsnittet kommer att bli väldigt uppskattat av er som lyssnar. Ja, alltså, De som lyssnar kanske till och med kan komma med eh, några nya frågor så får vi se om jag dyker upp i framtiden. Mm. Då. Om jag är välkommen tillbaka. Du det är kanske alltid jag inte... välkommen. Ja, ro roligt. Mm. Mm. Det var väldigt roligt att ha dig här Joel. Tack jag för att jag fick komma. Hoppas inte jag skrämte iväg dig. Nej, verkligen inte. Det var jättemysigt. Um, jag skulle ge dig en shoutout att jag gör med alla gäster, men det känns som att du, vi redan har cover it. Men om det är någonting så är det ju att du kör alla din... Ja. Från Aladdin till Elsa. Ja, exakt. Från uh -huh. Aladdin till Elsa på... På Oscars, eh, teatern. Så om ni är in Stockholm så kan ni ju boka brett dit. Och om ni inte har någonting att göra den 29 mars, är det bara att komma på min livepodd. Länk finns här nedan. Eh, köp en biljett, eller två. Du får gärna göra en shout-out på min Instagram om du vill. Ja. Ah. Följ Joel på Instagram. Tack. Men lägger du ens ut någonting på Instagram? Ja, jag har haft ett nyårslöfte nu. Eh, och där har jag varit så att jag ska bli mycket mer aktiv på sociala medier. Så att du får jättegärna hjälpa mig stötta och stötta det. då valde du Instagram? Nej men... Eh, ja, ja. Den mest döda plattformen av alla. Men jag Till är ju en pappa men... i en... Liksom, liksom, jag är en gubbe. Jag är Till en gubbe. och med Snapset är bättre. Jag är en gubbe! Där kan du till och med tjäna pengar. Ja, <laughs> ja jag vet. Men ja. eh, okay. men Tiktok då, ska jag bli ja! bättre på? Ja! B vet du, jag mm. tror på riktigt, jag såg det där ljudet om dig mm. som gick allt. Mm. Jag tror på riktigt att du hade flygit på Tiktok. Vadå? Nej, men det hade, alltså, om, om du på riktigt satsar på Tiktok. Ja. Du hade gått så bra för dig. Ja, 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 ja just det. Det var någon podcast-ljud som blev supergrejer. supergrej. Ja. Ja. Jag tänkte själv använda det. Ja, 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 just det. Bara så... jag, bara, jag är inte med längre, jag vill inte vara med längre. Exakt. Det är den grejen, ja, ja. just det. Ja, alltså herregud, ja, ja jo, jag vet. Och nu har jag ju också golden opportunity att bli stor på TikTok. Exakt! Mm. Du har liksom ditt egna sound redan, fast nu är det inte viralt längre för det var ju för typ två månader sen. Så... Men vadå, är inte det viralt längre? Det är ju bara två månader sen. Det går sedan. på tre dagar. Sen är det borta. Men, nu är det ett nytt tiktok Vadå? Vi gör ju grejer som släpps halv... Ja oh, just det, du jobbar på ett annat sätt. Ja. Det är det, ja. vi jobbar mer nuet. Mer i nuet ja. ja. Det är därför när man frågar om tio år, du bara... Det är liksom... <laughs> För dig är det som att fråga, liksom, det är om 500 år. <laughs> jag är liksom död. Ja. Då. Det finns liksom inte i världskartan. Ja. ja men superkul att få komma ja. hit. Det var en ära i alla fall. Och eh, glöm inte illa och allt det där. Ni, jag har varit i vi syns ju varje torsdagar eh, natten till. Torsdag. Mm. Puss och kram på er! Hej hej! Hallå! Oh my god! Waco, waco. Där fick du! Där fick du Johan! Ah!